Hejsan Tobbe, det är den 31 mars och vi ska ta en titt på dollar-SEK som befinner sig i ett antal konsolideringar som omfamnar varandra och ser för tillfället mycket intressant ut. Allt intressant när det har konsoliderat länge. Det är många som börjar tröttna och tycker att det här är ingenting att hålla på med, för det händer ju inget. Det blir bara en massa falska utbrott. Just nu så har vi en helt platt primärtrend. Vi ser sen vi fick den här vändningen som jag pratade om då, när vi hade den här bullish-formationen här nere vid 6,32. Så har vi haft en imponerande utveckling upp till precis där vi är nu vid primärtrenden som är helt platt. Och här möter nu en fallande motståndslinje upp plus den här som vi såg. Vi drog med oss från de längre tidsupplösningarna. Men samtidigt så ser vi tecken på att det kortsiktigt överköpt stokastik så högt upp, vilket i och för sig inte när det är en positiv trend har någon större betydelse. Däremot så tror jag att den här har gjort sitt för ett tag framöver. Men samtidigt så ser det väldigt, väldigt positivt ut. Jag ska bara se här. Få på grejerna. Så. Ser väldigt positivt ut med en rekyl som jag anser är köpvärd åtminstone ner hit till 6,42 ungefär hit. Och här kan vi börja kliva på för uppgång, tycker jag. Skulle den nivån punkteras, ja, då väntar vi på en andra chans här nere. För tillfället så talar det mest efter den här kraftiga uppgången på att det kan vara på väg att bära av och faktiskt bryta ut från de här nivåerna nu. Så jag tycker att vi kan göra oss beredda. Just nu dålig timing, men neråt den här nivån kan vi absolut kliva på för uppgång. Vad ska vi handla då? Det finns en mängd olika instrument. Något som jag gillar om man ska vara långsiktig, det är Öhmans Flex. Om ni går in på Öhman Capital, väljer certifikat och så underliggande, så tar ni fram dollar-SEK, så får ni fram två stycken hävstångsprodukter, flexcertifikat, som man kan behålla i princip hur länge som helst, inga knockout eller annat konstigt. Och här har vi en 5OC som man kan köpa då med 5,1 gångers hävstång. Den är intressant i så fall, tycker jag.